Välkomna hit till Hagakyrkan. Våren fortskrider framåt och påsktiden med den. Idag firar vi den femte söndagen i påsk. En söndag med temat och rubriken att växa i tro. Vi närmar oss pingst och det kommer att märkas inte minst i evangelieläsningen. Men än så länge är vi i påskfirandet i löftet att Gud dör och lever med oss ända in i evigheten. Tillsammans får vi fira gudstjänst i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss be. Kärlekens Gud, vi tackar dig för att du i dopet gjorde oss till dina. Sänd oss hjälparen, din heliga ande, till att leda oss i trons fördolda liv och ut i kärlekens tjänst. I Jesu namn. Amen. Thank you.
Dagens evangelium kommer från Johannes evangeliet 16:5-11. Jesus sade: nu går jag till honom som har sänt mig, och ingen av er frågar mig: vart går du? Utan det jag har sagt fyller era hjärtan med sorg. Men jag säger er sanningen, det är för ert bästa som jag lämnar er. Ty om jag inte lämnar er kommer inte hjälparen till er. Men när jag går ska jag sända honom till er, och när han kommer ska han visa världen vad synd och rättfärdighet och dom är. Synd, det tror inte på mig. Rättfärdighet, jag går till Fadern och ni ser mig inte längre. Dom, denna världens härskare är dömd. Så lyder Bibelns ord. Ja, en av de centrala bitarna av påskens budskap, det är att vi är älskade av Gud och att vi behöver Gud. Gud, så som han har visat sig i Jesus och dennes liv och död och inte minst uppståndelse. Vi behöver Gud för att Gud står bortom allt det där som har brustit och allt det där som bryter ner. Gud står bortom våra misslyckanden som människor och som individer och som skapelse. Han står bortom och han tar oss igenom misslyckandena och ut på andra sidan. Och just därför så behöver vi inte vara rädda för våra misslyckanden, varken som mänsklighet eller som individer. För Gud har genom Jesus tagit dem på sig, och när han uppstår från korsets förtvivlan och död, då får vi liv med honom. Det där är dopets löfte, och det ges till var och en av oss. På det sättet är vi alltid trygga. Men vårt liv som människor och som skapelse och mänsklighet, det är ju inte slut ännu. Vi har att leva, vi har att upptäcka skapelsens möjligheter mitt i allt det svåra. Vi har att upptäcka livet i en värld av oro. Vi har att upptäcka oss själva som Guds skapelser. Vi har kort sagt att leva här och nu. Jesus är i fysisk mening inte bland oss längre. Och Jesus har i fysisk mening ännu inte förenat skaparen och skapelsen fullt ut. Vi lever så att säga alltjämt mellan gårdagens hopplöshet, det som fick en ände den där påskdagen när Jesus lämnade döden bakom sig, och morgondagens evighet. Och däremellan, här och nu, har vi att leva. Och livet är lätt. På ett sätt. Det är lätt därför att det fortgår utan att vi behöver göra någonting åt det. Men livet är också svårt på ett sätt. Det är svårt för att det gör ont att leva i en värld som på så många sätt vill få oss att glömma att vi hör ihop. Glömma att din smärta är min smärta. Det gör ont att leva i en värld där så mycket ondska saknar logik. Och det gör ont att tro på kärlek i en värld av likgiltighet. Men vi behöver upptäcka det som ligger djupare än allt det där onda. Vi behöver upptäcka att det onda bara kan dölja, aldrig förgöra, det gudomliga, det goda, kärleken och livet. Och vi behöver hjälpas åt för att upptäcka just det. Vi har, för att
återknyta lite till Jesu ord i evangelietexten. Vi har inte att döma varandra. För detta är ju domen, att denna världens härskare, den ondas härskare, Satan om vi så vill, han är dömd. Men mänskligheten är frikänd, frälst, räddad. Vi har att öva på att våra misslyckanden väger lätt mot Guds framgång. Vi har att bekämpa det som ju mer än något annat är synden. Tanken på att Guds seger i Jesus inte omfattar också mig och också dem jag ogillar. Synden är tanken på att Guds seger inte omfattar allt. Och vi har att lita på att detta att Jesus inte längre går bland oss, det är inte ett tecken på Guds frånvaro utan en väg för oss att upptäcka att Gud finns i varje människa. För detta är ju rättfärdigheten, att Gud finns också när jag inte ser Jesus. Vi behöver varandra och vi behöver Gud. Idag, som sagt, så börjar kyrkoåret flytta fokus och sätta in fokus på den pingstens under som ligger framför oss. Det som säger att Gud inte bara är en lyssnande kraft av kärlek och liv långt borta. Det som säger att Gud inte bara är Jesu liv och seger. Det som säger att Gud också finns här och nu i dig och mig, aktiv, stark och nära. Som den vind vi inte ser. Och av Guds ande ska du få luft att våga leva, älska, lita mitt i allt, här och nu. Livet spirar. Njut av våren, mitt i allt, här och nu. Tillsammans så får vi stämma in i vår kyrkas tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket. På tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida. Därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv.
Så får vi tillsammans be för vår värld, varandra och för vår kyrka. Gud, du som skapar och återskapar livet, tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be om en växande tillit i världen. Gud, vi ber att du ska hjälpa människor till tillit, både till dig och till andra människor. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be att glädjen i tron ska växa i din kyrka. Gud, vi ber om en tro som inte bara är ord utan som väcker oss och driver oss till kärlekens handlingar. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Och låt oss be om att få hjälp att säga ja till Guds kärlek. Gud, hjälp oss att vänta i stillhet och låta medvetandet om din kärlek gå på djupet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, tack för att du har gett oss din ande för att vi ska veta att vi förblir i dig och du i oss. I Jesu namn. Amen. Och tillsammans så får vi fortsätta att be. Och vi ber den bön som Herren Jesus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma och låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Är riket. Din är makten och äran i evighet. Amen. Och så får vi ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.